Lauren Lexell har byggt upp Elekta AB. Redan under studietiden på 70-talet etablerade han på fadern, professor Lars Lexells vägnar, ett utvecklingsbolag. Det började växa först i mitten på 80-talet när Laurent Lexell blev vd på heltid. Sedan dess har man utvecklat produkter och kliniska lösningar, bland annat den berömda strålkniven, och bidrar till att årligen fler än 500 000 patienter med cancer och andra svåra sjukdomar i hjärnan kan behandlas. Då Laurent tog över ledningen hade företaget ungefär en omsättning på 20 miljoner kronor och 5 anställda. Det har nu en omsättning på 8 miljarder och 3 000 anställda. Det är väldigt hedrande för mig, en slags bekräftelse. Men hedrande då också, inte minst i ljuset av alla fotspår man går efter. Alla övriga medaljörer som man fått och alla då som har på något sätt verkat för ett bättre Sverige. Vilka branscher tycker du ser intressanta ut nu för framtiden? Jag tror att du har egentligen två områden. Och båda de två områdena kännetecknas av att du måste ha en relativt hög kunskapsintensitet. Om vi kan inte konkurrera med råvaror, vi kan inte konkurrera med att ha lägre kostnader. Och de två områdena är då tjänster och tjänsteproduktion och kvalificerad tjänsteproduktion. Och där finns det stora möjligheter och det kräver en viss kunskap. Och det andra området är teknikbaserad industri eller forskningsbaserad industri.